Säg att vi har en trigonometrisk ekvation som ser ut så här. Sinus v är lika med cosinus v. Så då kan vi fundera, hur gör vi då? Lösningen på det här är att man vet att tangens v är lika med sinus v genom cosinus v. Det är det man ska komma ihåg. Så att om vi helt enkelt gör så att vi delar med cosinus v på båda sidor. Då får vi ju tangens v på den här sidan. Och cosinus v delat med cosinus v. Ja, det blir ju 1, eller hur? Och då vet vi att man tar inversen av v när det gäller 1. Så får vi att v är ju lika med 45 eller ungefär. Eller 45 grader. Plus när det gäller tangens då. Så är det 1 gånger 180 grader. Så kan man göra när man har både sinus och cosinus i en ekvation.